bara en present. Och jag fick bara en gäst. Jag vet inte vad jag ska göra. Bara två presenter, det räcker inte. Jag vill ha mer. Vill du ha 100? Ja. Det är konstigt. Ja, men kolla, bara en. Det är så dåligt. Ska du öppna den eller? Nej. Ska du öppna den eller? Okej, du har många pengar. Kolla, här är dina pengar. Nej, jag hade bara en! Gå in på mitt liv! Jag måste dricka kolen! Drick gola! Gola, gola, gola! Drick lola! Ursäkta. Eja, Bamse, starkaste för honung! Ew, kolla på mig! Nej, den här är faktiskt ny. Jag köpte den igår. Men min mamma och pappa och min mamma och... Vet du, jag kommer få en ny pappa. Nej. Jag kommer få en ny pappa och det är kaka. Nej, jag skojar. Hej, jag dricker cola. Han är en hejstor. Bam, ja. Dolma? Okej. Nej, här, Alma! Tjock. Dolma, dolma! Tjock här! Tjock här! Mamma, tjock här, dolma! برياني مرة له وبطاطا ممكن له سو يا عمو تلعبوا البايدر على الكيس جنبي نحوه سو غرابه راح احط المطعم هيا فريان